Jag ska ta och lösa den här uppgiften då. Det är att utveckla två stycken parenteser. Så det är väl bara att sätta igång och räkna. Så 2A gånger 3A. Det blir 2 gånger 3. Det är 6A i kvadrat. 2A gånger 2B. Det är 4AB. Minus 3B multiplicerat med 3A. Det är minus 9AB. Minus 3B. Gånger 2B. Det blir minus 6B i kvadrat. Sådär. Och Det här då kan man utveckla, eller förlåt, det här kan man då förenkla. 6A i kvadrat. Minus 4AB minus 9AB. Det blir minus 5AB. Minus sex stycken B i kvadrat. Så där har jag mitt svar och det stämmer överens med svarsalternativet i C här.